Mors, mors. Nu måste vi upp och titta på den där fågeln som skriker hela tiden. Vad är det för sort? Alltså. Det är en grip. Ja, det är i alla fall en konstig fot. Titta, det är två stycken på en gång. Lite regn så kommer det. Då kommer det. Upp för backen där och titta på det. Där. Det är en skata, men det är inte den som skriker. Oj. Det var en stor fågel. Man hann inte se vad det var för sort. Nu sitter han där alltså. Jag får gå upp och titta. Han håller på hela nätterna och skriker om det. Varför gör han det för? Jävlar. Jag kan inte smyga nu. Fram och tittar. Vi måste smyga lite. Klam, klam, klam. Så man flyger iväg. Där sitter han. Ser ut som en uggla, men är det en uggla? Den är inte stor i alla fall. Den är inte. Ugglan. Och det var en and. Gräsand. Och nu flyttar du på det. Ja. Om jag går fram då flyger den iväg bara, men jag kan inte se på håll vad det är för någonting. Men det är nog i alla fall. Den är liten också. Nu, ja, där kommer han. Här. Hej, vad är du för polare? Hej, Ogla Kjellamors. Kom hit till Sultios. Vi sitter ju här. Jo, vad är det? Den är Ogla. Men jag vet inte vad det är för... Den är inte stor, men... Det är ingen kattugla. Jag ska kolla på... Det borde finnas två ugglor egentligen. Ja. En han och en hon. Så här års.
Han håller oss vakna på nätter den där. Alltså. Katt. Skugga går ut och... Ja, men jag hör inte honom på natten. Men jag undrar vem som skriker hela tiden när man går ut. Men varför skriker han hela tiden för det frågan? Ropa på en partner kanske. Det är väl så man gör. Möglarna. Så göken. Gökenna kokar ju. Möglarna. Det är för kort. Axbettar. Man kan inte härma så bra. Men det var kul att se en liten uggla. Lille uggla. Lille en. Pärugla. Vad heter de här ugglarna? Kattugglan är större. Det är bara slå på ugglar och se. Den var brun. Brun. Det är kul att ha husdjur, eller inte husdjur utan fåglar, pippifögel. Igår var det någon större uggla som skrek, han hoar ju. Ho, han. Den där skrik ju. Haft en så riktigt bra kamera, vet du. Fått in hela ugglar, vet du. Nu filmar vi. Vi såg alla sätt, eller jag har sett den. Och sen, här har vi ett gäng snöden också. Snöglar. Ja, men det blir när det blir fukt, då kommer de. Jag bara mjölar dem, så blir för många av dem sen. Oj, här var det gott om dem. Fy fan, det var många. Så. Hörru du kissen, du ska inte sitta där. Filmkamera vet du. Du ska inte sitta där. Ja, man sitter hans barnplats. Det är hans barnplats. Han måste sitta och se över om det prasslar lite musar någonstans, möss vet du, då ska han ju gå dit och nypa mosa. Här har vi en som håller på, en sort som håller på att äta en sån här snällsnigel. Är det så? Ja, det är fan med sås. Nu ska vi fan i den där snigeln som är skalsnigeln, vinbärssnigeln. Oj, här är två stycken. Jävlar vad mycket det är nu. Det var mjölar om annars blir de med massor sen. Då ska lägga ägg vid problemet. Då får man ju problem. Jag har satt västeråsgurka. De käkar ju upp den där plantan om de kommer åt. Om de kommer in här inne i landet. Alltså. Och då blir jag inte glad. Här, ja. Fan. Invasion. Nej, jag har inga siglar där. Ja, de där små också, de kan också stoppa i sig gurka, vet du. Gurkplanta sig på ett nafs. Ja, han kanske lockar på en han eller hon. Det vet inte jag. Alltså. Men han skriker, han kanske håller på bara en stund. Sen, som en göken, men göken flyger runt och kokar. Koko, koko, koko.
Och den är en håller till Högsholm. De kanske har bott någonstans här, bohåla. Och en skriker, en ruvare på ägg. Kan det vara så? Då får man se ut kanske ugglungar i vår eller sommar. Det är sörkor i år, säger de. Gott om ugglor. De är rätt över sörk. Ja, de äter väl sörk och de äter väl fåglar också, de där. Det är inte några vegetarianer de inte, utan de är rovfåglar. Skrattmåsar, vet du. Nej, det var en fiskmås. Men det var en trut. Skrattmåsar. Nu är det öken också. Jo då. Nu är det mycket fågel. Koko, kullullan koko, som en mås koko, kullekullan. Koko. Hoho, hoho. Tutu, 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 tutu. Ja, fläktarna går åt, vet du. Grisvarma, vet du. Ventilation. Hör du? Ormbunkar. Ja, det vore ett bättre namn också. Bunkar. Just det, vi skulle ut och titta på mörklor. Jag grävde ner idag buntar tidningar här bort igenom till nästa år. Nu kommer det regna också. Ja, ja. Alla är bra, det kommer lite vatten och det kommer så mycket än. Vi kollar med regnmätten. Det var ju 3,3 mm igår. Men titta vilken sten alltså. Är det blodmalm eller? Det kan det vara. Det kan vara malm. Blodmalmen är röd.
tum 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 Kukku. Piraja. Piraja, vet du. Fyra buggor, Coca-Cola. 15 buggor. Kukku. Vad fan har hänt där? Det är någon som har toppat lite snöre i holka där. Alltså man skulle laga holken, man skulle tömma den där holkjäveln. Det blå bandet, det har inte jag stoppat upp där i alla fall. Något band, det är någon som har kartat upp det. Blå band. Pappersband och blå band. Kukku, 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 huhu, huhu. Det tystar upp nu. Ja, det är bra att han är tyst en stund. Bara orolig för att han skriker lätt innan, eller hon. Troligtvis så rockar han på en partner, som Jöken. Men han håller på en hel vecka sådär alltså. Det kanske Ola gör, de kommer och ropar en hel vecka, sen flyttar de till ett annat ställe och ropar. Jag vet inte, men ska vi kolla vad det är för sort sen. Kolla på ugglor. Den är inte stor, den var väl 25 cm kanske, 30. Men det var inte jätteliten heller, men det är ingen, jag tror inte det är en kattuggla, för de är större. Pärugla. Det finns en massa med ugglor, men nu kan vi där. Hej då!